en sån underbar dag som idag. Jag förbjuder vart mål att dra fram över skyn. Våga ej droppa något vått i min syn. En sån underbar dag som idag. En sån underbar morgon som nu. Solen sväller av ljus som en jätteballong. Till och med sparvarna sjunger en sång. Wow, se upp för han uppe på balkongen, Thomas. Han har plejtat upp så du vet det. Ja, jag har koll på han. Nej, vänta. Ah, de är ju två. Fuck, är de två? Okej, vänta då, Thomas. Jag kommer. Help is on the way. Håll ut bara, håll ut. Flash on. Yes, motherfucker! Eat my dick, shit, whore! Fan, vad nice! Billy. Oh. Yes. Shit, vad du lurar. Du kastar igenom flashen i en rutan. Ja, men då är vi vidare i turneringen då. Så sjukt nice. Leif, vad gör du? Alltså, spelar du död nu igen så blir jag tokig, Leif. Sluta. Fuck. Men vad händer? Jag tror Leif har svimmat nu igen, helvete. Va? Hallå? Billy? Man ska leva för varandra och ta vara på den tid man har. Man ska leva. Det finns inget annat vi kan göra, Leif. Så är det bara. Ja, alltså, men sluta snusa. Skojar du med mig, eller? Leif, jag har aldrig tidigare sett någon med så högt blodtryck förut. Det är inte bra alls. Ja, fast det har ingenting med snuset att göra. Såklart. Snus är bra. Det gör mig lugn. Det gör mig så att jag sover mycket bättre när jag snusar. Fast det funkar inte så. Du kan ju inte snusa två stockar snus i veckan och sen bara sova tre timmar på natt. Det måste du också förstå. Fast, vänta nu. Snusar du två stockar i veckan, Leif? Hur jäkla mycket pengar är det? Alltså, det är... Ja, det är inte så mycket. Det är någon krona bara. Så här är det. Om inte du får ordning på ditt blodtryck snart så kan det gå väldigt illa. Du måste sluta snusa och du måste få ordning på sömnen, Leif. Så är det bara. Du måste tänka på din hälsa. Dräng som sakta faller här. Så Leif, du får bara försöka se det här som starten på något nytt. Det kommer ordna sig. Jag kommer hjälpa dig. Vi gör det tillsammans, brorsan. Alltså. Snälla du. Jag har för fan snusat sedan jag var 11 år, Billy. Va? Du begriper väl inte hur det känns när nikotinet sugs ur kroppen på en. Det är ju ren och skär dödsångest. Ja. Jag skulle lika gärna kunna känna i fingrarna i brödrosten en slut på lidandet. Men alltså, lägg av, Leif. Man dör inte av att trycka ner handen i en brödrost. Joho, det gör man väl då visst det. Jag har för fasen sett på en dokumentär på Discovery Channel. Hur de är i Japan. Där tar de liv av sig i brödrosten. Man dör direkt. Sluta larva det, Leif. Ja, hur som helst så är det här sämsta dagen i mitt liv i alla fall. Men sluta. Tycker du att det är sämre än när du fick hemorrojden? Kommer du ihåg hemorrojden som växte inåt? Du låg ju på sjukhus i typ 3 dagar med dropp och hela fan. Och sen när du kom hem fick du sitta på den här lilla bajsringen i rullstolen. Av blöjor. Alltså, det... Men snälla Billy, det här är en annan typ av lidande. Fattar inte du det? Det jag har nu, det är ren och skär satanistångest kan jag tala om. Okej, okay, men tänk så här, Leif. Tänk på alla pengar vi kommer spara. Alltså, ja, men du snusar ju för 4 000 i månaden. Det är helt sjukt. Det är ju en tredjedel av vår ekonomi. Tänk på ett år. Vad blir det? Alltså, satan, det blir ju typ 50 000. Vi skulle kunna åka på en resa. Mas Palomas. Och bara åka moped och äta pad thai och bada. Och åka till Mas Palomas. Herregud, vad fan. Jag skulle väl haft ångest på Mas Palomas också. Ja, det är väl ingen skillnad på Störbäcken och Mas Palomas. Alltså, den ångesten stannar inte hemma för att jag åker iväg, Billy. Det fungerar inte så, men det begriper väl inte du som har popcorn till hjärna. Så där. Sippa fan, vad blev det då? Det blev väl lemon. Ja, det fanns ananas också, men det var mest taurin i dem där, så...
tänkte att jag kör på det. Ja, det är helt rätt. Fan, nu kan vi gibba 4 dygn i sträck dit. Jaha, hur är det annars då? Har du fått hem nya musen du beställde, eller? Ja, jo, jajamän. Äggskalle, kom nu! Shit, vad är det med han? Dampar han sönder? Vad är frågan? Ja, han håller på att sluta snusa så att han är lite grinigare än vanligt, om man säger så. Alltså. Ja. Att sluta snusa, det är typ det svåraste man kan göra. Ja, det är ju värre än heroin, säger de. Va? Hallå, kan ni två sluta hångla nu och kom hit, Billy? Vi har inte hela jävla livet på oss. Va? Är det sant? Ja, alltså min morfar, han var ju snusmissbrukare. Han blev helt knasig. Han ljög och gick an och höll på där hemma. Som någon jäkla knarkare. Så vi gick ju inte att lita på karl till slut. Alltså Billy, kom du inte hit nu så fan kommer jag att prygla på det. Hör du det? Jag måste nog börja röra på mig. Men vi hörs senare ikväll. Ja, Leif. Så är det dags att komma nu. Ja, jag har haft lite att stå i så jag har inte haft tid. Men jag ska fixa staketet åt det. Jag ska bara försöka. Nej du, det där ska du inte försöka inbilla mig. Det blir som förra gången när ni kastade in den här kubben genom köksfönstret. Det gick 2 månader utan att det hände någonting. Men snälla lilla prinsessan Lola. Ser jag ut som någon jävla glasmästare eller vad fan är det frågan om? Som bara kan blåsa upp ett glas till det. Alltså... Jag ska fixa staketet åt det. Det här kan väl för fan vilken jävla lallare som helst göra. Men förstår du inte, Leif, att en sån där skenande maskin skulle kunna ha ihjäl någon av mina katter? Du är fan inte klok! Nej, jag är ju för fan inte klok. Eller hur? Jag är helt psyksjuk. Men vet du vad jag tycker, Lola? Vad tycker du då, Leif? Jag tycker det är jävligt synd att inte gräsklippan får in här och så kör den ihjäl katterna och dig. Men vad är det du säger, Leif? Ja, men gud, vad det hade varit skönt om du bara slutade springa runt här och gnälla som någon jävla klimakteriekärring och skvallra av det. Så fan, alla skulle bli glada. Lola, förlåt. Jag har slutat snusa så att det är inte jag som pratar. Jag ska fixa staketet åt dig. Jag lovar, jag kan hjälpa dig med andra grejer också om du vill. Yes, I'm the great pretender. Hallå. Tjenare. Du fick handla på affären, alltså. Ja, det var någon praktikant som satt i kassan, vet du. Hon visste ju inte vem jag var också. Jaha. Vad jävla tur det inte var Elisabeth, för då hade man väl inte fått komma in där. Nej, det är så. Jaha. Ska vi ta och käka lite? Jag börjar bli hungrig. Få se. Vad är det? Vad håller du på med? Lägg av! Vad fan sysslar du med? Ska jag ge en propp? Håller på att försöka kyssa sig i en egna bror. Vänta nu. Du har ju för fan tagit en snus. Ja, jag kanske har tagit en liten snus. So what? Jag var tvungen, Billy. Men alltså... Varför har du börjat igen för? Du höll ju uppe ett helt dygn, Leif. Ja, jag vet, Billy, men jag kunde inte sluta så där tvärt. Det går inte, så jag höll på för fan tappa det. Jag fick psykbryt till höger och vänster och Lola till och med fick en känga om. Jaha, du fick som att du inte får psykbryt varje dag, oavsett om du snusar eller inte. Alltså, hörde inte du vad läkaren sa? Leif, om snusandet och blodtrycket i kombination, det är en dålig kombo, det är livsfarligt. Flög det över huvudet på dig totalt, eller? Nej, det flög inte över huvudet på mig. Jag hörde precis vad hon sa. Men jag kan tala om för dig. Hon sitter på sin lilla fiffilura nere i Stockholm på en utbildning och läser någon sossebok hur det går till. I praktiken har inte hon någon aning hur det känns, vilken ångest man har. Man slutar snusa. Du är ju helt otrolig, alltså. Jag ska sluta.
Jag kan bara inte sluta så där tvärt. Jag måste trappa ner och göra det i min takt. Jag tror jag vågar mig ner och gå och lota den där lådan. Ja, nej, men skit i det, Thomas. Alltså, vi har allt vi behöver här. Vi har airstrikes och första hjälpen, kit eller skiten. Fuck! Sniper! Helvete, de breakar mig jag nu. Jag sa ju det, Thomas, din jävla snoppjärna. Herregud. Fan, de är två! Billy, de trycker på mig nu. Du måste komma hit. Backa! Käften! Thomas, jag kommer för fan. Helvete, hoppas vi dör bara. Bra. Det är en på övervåningen också. Yes! Ja, synd att vi inte bara dog och åkte ut den här jävla skitturneringen. Men vad du tog dem ju, Billy, det är lugnt, vi lever ju. Ja, men att du aldrig lyssnar, Thomas, när jag pratar med dig. Är du döv eller? Alltså, du är världens sämsta jävla team member. Men alltså, vad är det med dig, Billy? Det är inte så himla kul att spela med dig när du är så där arg. Ja, sorry, Thomas, jag är ledsen. Det är absolut inte ditt fel, jag vet inte, jag... Ja, jag är väl lite ur balans bara. Alltså, det är Leif och hans snusande. Förlåt. Alltså, jag fattar inte varför jag inte bara kan lyssna på läkarna. Ja, jag fattar. Men du vill ju akta bara så att du inte blir medberoende. Det är lättare man tror att hamna där. Medberoende? Vadå, av snus? Ja. Tro mig, jag vet vad jag pratar om. Alltså, min morfar, fan, snusade ju ihjäl sig när han höll på sådär. Ja, morsan, hon var ju helt medberoende. Du kan ju googla medberoende. Då får du se själv vad det är. Det är inget att leka med. Olle, han har fått den bästa av allt. En plusmeny av olika diagnoser. Tourette syndrom, ADHD, Aspergers syndrom. Mycket, mycket mer. Och det här har naturligtvis varit ett bekymmer för fan. Snuset. Alltså, vart fan är snuset? Alltså, en stocksnus kan inte bara försvinna hur som helst. Du, Leif, jag har insett en sak. Ja, jag har läst på en del på nätet och sådär, och jag har varit blind. Men nu har jag förstått att jag är... jag är medberoende. Så. Du är vadå medberoende? Vad pratar de? Ja, medberoende till ditt snusmissbruk. Så är det, jag har insett det nu, men nu är det slut på det. Och det är... Ja, det är jag som har slängt snuset. Så. Du har slängt mitt snus? Ja. Sitter du och driver här? Eller vad fan är det frågan om? Vet du att Thomas, hans morfar, han dog när han höll på som du gör. Alltså, han snusade ihjäl så länge. Ja, vet du, jag bryr mig inte om Thomas morfar har dött. Eller hur han har dött. Jag vill ha hit snuset med en gång. Nej. Får jag snuset? Mm. Nej. För jag har spolat ner det. Så är det. Du... Alltså, tänk, fy fan, mycket ska man vara med om innan man dör. Alltså, herregud, Billy. Va, det är helt... Du är för fan kriminell. Du får ju skäl av anhöriga. Man borde kanske skicka in dig på något hem för liksom kriminella. Vart fan är plånboken nu då? Ja, jag har gömt den också. Vad sa du? Ja, jag har gömt den för att jag kan alla dina tricks, Leif. Alltså, jag läste på nätet och där står exakt att det är så här en missbrukare beter sig. Nu räcker det. Få hit plånboken! Nej! Få hit plånboken! Nu! Nej! Nu är det stopp, faktiskt. Nu får du ta och lugna ner dig, Leif. Och jag har köpt ett sånt här nikotinplåster åt dig också. Så om man sätter det på ljumskan så blir det... Nikotinplåster? Är du dum? Det är som att köra in en tampong i en menstruerande elefant. Det fungerar inte för helvete. Tjena dig, Jörgen. Tjena. Tjena, hur fan är läget? Jo, men det är bra. Hör du själv?
Jo då, vi knallar på. Ja. Tänkte kolla om det har en snus kanske man skulle kunna få sno. Ja, nej, jag har slutat. Visste du inte det? Har du slutat snusa? Ja. Men varför då? Ja, det är nog ett halvår sedan jag tog sista. Ja, men det är för dyrt. Jag går inte att hålla på med det där. Vad fan, det kostar ju nästan 70 kronor för en dosa. Ja, det har du väl rätt i som vanligt. Ja, men även det är att prata om pengar. Du skulle inte kunna tänka dig låna ut en hunka åt mig då. Ja, så jag kan åka och köpa lite snus. När får jag tillbaka om då? Ja, så fort jag har hittat plånbok och kort så kommer hit med dem. Jag litar på det, Leif. Alltså, det här är ju bara skitpengar för mig. Det är småpengar. Ja, ja. Men visst. Det är principen. Ja, principen. Mm-hmm. Bra sagt. För absolut, principen, det är det viktigaste vi har här i landet. Ja. Tack. Varsågod. Jag kommer med dem sen. Tack. Pop, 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 det är toppen i år. Pop, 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 pop. Pop, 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 så att pulsarna slår. Pop, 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 pop. Vad fan, nyckeln? Men vad i helvete har jag lagt den nu då? Vad fan? Har jag tappat den jäveln nu eller vad? Letar du bilnyckeln eller? Ja. Jag vet hur de missbrukare fungerar. Alltså, nu får det fan vara nog, Bill. Seriöst, jag är en vuxen man. Jag ska gå åka ner och köpa snus. Det räcker nu. Alltså, få hit nyckelfittan med en gång. Aldrig. Han får det inte. Jag kommer upp och prygla på det. Får jag bilnyckeln? Nej, sluta! Lägg av! Lägg av! Alltså, bilnyckeln! Säg av! Sluta! Omäckligt! Nu fan räcker det. Få hit bilnyckeln! Det är min döda... Alltså, du får den inte! Lägg av! Okej, då tar vi den av dig. Vad fan gör du? Vad sysslar du med? Är du nöjd nu eller? Svalde du bilnyckeln? Ja. Det är för din skull så du vet det, så du borde vara tacksam. Kan man tycka. Jag vet väl att det finns människor som dör för att de slutar för tvärt med snutsa. Lägg av. Det gör du väl inte alls. Det gör du väl visst. Jag har för fan hört tusentals historier med människor som bara vaknar upp och så hipsvips är de döda. Jaha. Säg en då. En person som har dött av att sluta snusa för fort. Alltså, du vill ju att jag ska dö. Det är så det är. Du försöker ju ta livet av mig nu. Det är det du håller på med. Verkligen inte. Leif, det är ju tvärtom, fattar du väl? Ja, jag ser det. Ja, nu vet jag vad du håller på med. Du vill ju ärva hela jävla herrgården här. Så du kan leva rövare och springa runt och tjoa runt med din kompis och spela data och... Men... Ja, men är det du vill så... Fast, alltså, du har hotat med det där sedan jag var typ 10 år gammal. Alltså, jag går inte på det längre. Oh, fuck off. Lägg av. Lägg av, Leif. Kan du sluta, eller? Alltså, vad håller du på med? Kan du bara... Satan! Släpp den då, Leif!
proppskåpet, proppskåpet. Alltså, sluta spela död, Leif, seriöst. Alltså, jag fattar inte. Billy! Det var jäkligt nära nu. Hör du? Nu är alla proppar slut också. Har vi inga fler någonstans? Nej, Billy, det har vi inte. Nu är slut. Alltså, vad fan? Jag och Thomas ska spela final ikväll. Och då, alltså, då måste vi ha ström. Vi måste få tag på proppar på något vis. Vi får bara åka ner och köpa på byn. Ja, det skulle du ha tänkt på innan du gick och svalde en bilnyckel. Eller hur fan har du tänkt ta dig ner till affären? Vad du med ditt jävla BMI och de där knäskålarna ska nog inte börja be sig på någon pilgrimsfärd 2 mil ner till affären, kan jag ju tala om. Okej, men... Vad ska vi göra då? Vi måste ju få tag på proppar. Vi måste ha el. Har vi kvar den där flaskan laxeringsmedel som vi hade i köksskåpet? Oh, satan! Fan, jag måste försöka fånga upp nyckeljäveln så den inte far ner i avloppet. Aj. Alltså, det går inte. Du får hålla den här. Ja, glöm din dröm. Snälla Billy, har man en liten hjärncell i skallen och den ber en svälja en bilnyckel, ja, då får man klara sig själv. Fan, alltså, det är något fel, alltså, jag känner. Det är något som inte står rätt till där nere. Kom fan inte ut. Alltså, vem fan är det som är medberoende nu då? Det är för fan jag som ska må dåligt, inte du. Alltså, tänk om den här nyckeln nu ligger och trycker mot ändtarmsväggen, bara penetrerar där. Vad tror du händer då? Ja, du får ut bajs och avföring i hela blodsystemet, Bill. Du kan få blodvikning av det. Herregud, alltså. Jag förstår inte hur du lyckas med det här. Svalde du den, sa du? Ja, det gjorde han. Hela knippan. Alltså, hur som helst så kommer vi bli tvungna att göra mindre operation, Billy, för att få ut den. Ja, då kan ni passa på att göra en sån här lobotomering eller vad det heter då. Så slipper vi snart missa ut den i framtiden. Fast vänta nu, kommer jag komma hem innan 7? Det är äkligt viktigt nämligen, för då har jag en CS-final som jag måste spela. Alltså, jag kan inte... Nej, alltså, den kommer du få ställa in. Du måste stanna kvar här över natten så att vi får göra en operation imorgon bitti. Okej, men kan jag inte åka hem en sväng över kvällen bara då? Och så får jag komma tillbaka imorgon bitti, så får jag operera mig då istället. Det går ju. Snälla, ärtgärna, hur har du tänkt att det ska gå? Har du missat att nyckeln till vår bil, den ligger i din ändtarm här nu? Va? Hur har du tänkt att du ska ta det mellan huset och sjukhuset här? Ska du använda ambulansen som någon taxiverksamhet som bara åker fram och tillbaka med dig? Ja, jag får väl låna en cykel. Lägg av. Men du kan ju inte fara runt på en cykel med nyckel i ändtarmen, förstår du det? Nej, det går ju. Alltså, det begriper du mig själv. En smal sadel mot... mynningen där, det kan ju, nyckeln, det kan ju bli hål eller något. Ja, det är jättefarligt. Du måste stanna kvar här tills vi har gjort operationen. Ja, det vet till och med jag som inte är läkare att det inte är något bra att cykla runt. Det är den sämsta dagen i mitt liv. Ja, välkommen till mitt liv. Så här är mitt liv varje dag, Billy. Ja, hur går det för dig, Leif? Har du lyckats sluta snusa än? Ja, jag har slutat och det är det sämsta beslutet jag har gjort i hela mitt liv. Jag har ångest, jag kallsvettas, jag har diarré, jag sover piss. Nej då. Då är det ju bättre att du tar en snus. Vadå, ta en snus? Alltså, jag menar, om du mår så dåligt så är det lika bra att du trappar ner istället för att sluta så tvärt. Vadå, kan man trappa ner? Får man göra det? Ja. Fast jag har hört att man... kan dö av att hålla på så där och trappa ner och... Dö? Nej. Man måste göra det som känns bäst för en själv.
Alltså, det viktigaste är att man slutar eller trappar ner över tid. Du, Billy, jag kommer snart och tar hand om dig, okej? Okay? Ja. Tack. Alltså, du är ju unik. Ja, men förlåt för att jag bryr mig. Nu ska jag ta den här. Och så ska jag gå och köpa mig lite snus. Och ingen kan stoppa mig nu. Hallå, en dosa ettan löst, tack. En sekund bara. Ja. Jaha, men Leif. Lola. Inte visste jag att du jobbar här nere. Nej, nej, men nu gör jag det, ser du. Jaha, vad skulle du ha då? Ja, en ettan lös om du har en dosa. Jaha, men då ska jag be att få se på legitimation. Legitimation, alltså du. Ja. Jag gick i din brorsas klass, du vet ju hur gammal jag är. Men vet du, det kommer jag inte ihåg. Nej, ska jag sälja någon snus åt dig, då måste jag få se på din legitimation. Ja, jag fattar. Alltså, grejen är, Lola, jag har köpt material till staketet. Jag tänkte precis nu på fredag åka hem till dig och fixa staketet. Men sluta nu, Leif. Va? Du får köpa snus av mig när du kommer tillbaka med din legitimation. Den här är ett paket cig, tack. Ja. Paket cig. Gula bland. Yes. Ja, det ska vi se. Det har röda såna, så har du det. Det är inte de. Nej. Nej. Längre ner. Där. Vi har organiserat om här så att det är lite, ja, jag har inte riktigt hittat rutinerna. Yes. Bra, och så den. Ja, då ska jag spara den där så. Ska vi se. Nej, just det. Jobbar du här ens? Ja, gud, jag måste bara få igång kassasystemet. Det. Hej! Hej! Vad fan? Aj! Vad håller du på med, jävla kärring, jävla övervåld? Såg ni övervåldet från...